hot out. You can't get away from it. There's no denying it. So this show is hot in the shade. No matter where you see it from, no matter where you are, it's hot. Den stora frågan är ju egentligen när man blir ett riktigt Kiss-fan. Är det när man köper första skivan? Är det när man går på sin första konsert? Är det när man börjar samla? Eller är det när Kiss blir en livsstil? Jag har väl egentligen aldrig tänkt på att ta nästa steg. Det har egentligen bara blivit så. Varje gång jag har känt att nu har jag upplevt allt och så öppnas en ny värld. När jag ser tillbaka idag inser jag att mitt liv som Kiss-fan egentligen har bestått av en lång pärlband av nya steg. Är ni med hur jag tänker? När jag spelar in det här är det bara 7 timmar kvar tills jag åker med familjen till Rom. Med familjen. Ja, en middag med Nico. Ja, ni vet, Nico, Strike Nico, står på schemat. Dag 2 i Rom. Apropå att ta olika steg som Kiss-fan. När man prenumererade på Strike på 80-talet så trodde man nog inte att man skulle käka middag med honom i Rom. Eller hänga med han i Las Vegas som jag gjorde förra året. Och vara kompis med han. Även om vi egentligen bara är Kiss-kompisar så är man ändå vänner, känns det som nu. Tack vare Kiss. Jag heter Magnus Fredriksson. Jag har en podcast som heter Destroyer Alive. Den startade jag 2014. Jag har också en innebandypodd som heter Innebandyns magiska resa. Min magiska resa med Kiss startade någon gång mellan 1983 och 1984. Jag gissar att det är tidigt 1984. Lick It Up är den nya skivan. Min granne Robert Andersson, han har köpt den precis. Vi sitter hemma hos honom i hans gillestuga och då händer något. Jag vet faktiskt inte vad det är som händer. Men jag bara kände helt plötsligt att Kiss är mitt band. Några dagar senare åker jag in till Göteborg. Jag bor i Hisingskärra 1984. Och då åker jag in med en 100 och köper mina 3 första LP-skivor med Kiss. Bland annat Dress to Kill. På den här tiden på 80-talet så är det ju julafton att vara Kiss-fan. Framförallt när man ska köpa de gamla skivorna. De kostar ju 33,50. De reas ju ut. Däremot så är ju Lick It Up-skivan fortfarande dyr. Den kostar väl 59 eller 69 kronor vill jag minnas. Men jag köper i alla fall de 3 första skivorna några dagar efter jag och Robert har lyssnat på Lick It Up-skivan. Och sen är det en ny helg. Då har jag vaskat fram ytterligare en 100. Så då blir det 3 nya Kiss-skivor. Helt plötsligt på 2 helger så har jag 6 Kiss-skivor. Och vet ni vad? Vecka 3. Då åker jag in. Då har jag lyckats vaska fram ytterligare en 100. Så på 3 veckor har jag 9 Kiss-skivor. Och det är egentligen där allt börjar. Jag har alltså så många Kiss-skivor helt plötsligt så att jag egentligen inte hinner lyssna på dem. Jag har ju ganska mycket fritid vid den här tidpunkten. Jag ska fylla 12 år och jag lånar väl morsan och farsans stereo. Det är faktiskt samtidigt nu när jag tänker efter så är det precis när morsan och farsan skiljer sig. Vi kommer flytta från det här radhuset som jag bor granne med Robert och flytta ungefär 200 meter till morsan, eller med morsan. Farsan får flytta hem till sin mamma under några månader innan han skaffar en lägenhet ungefär 100 meter ifrån där vi bor då. Eller fortsätter leva. Men det är egentligen där allt börjar. Det här är ju mitt första steg. Men vad händer egentligen efter man har köpt sina första skivor? Man behöver ju något nytt. Man börjar samla. Och när det gäller Kiss så blir det ju planscher. Och då är ju okej helt perfekt. Bra var ju bra. Poster är ju bra. Och tidningsurklipp är ju perfekt att skaffa sig. Och det som är bra 1984 det är ju att det finns ju äldre snubbar. Ja, du vet, de kanske har moppar och de kanske är ännu äldre. De är ju coola så då tycker de kanske att Kiss inte är det coolaste. De älskade Kiss för något år sedan men nu har de gått vidare.
Och då är det skitbra för en 12-åring som mig att fråga dem, ringa på och fråga, kan jag få dina gamla posttidningar från 70-talet och kanske gamla Bravo-planscher som de har haft, eller vad det nu är. Och det var ju billigt eller gratis vill jag minnas. Så där är det ju någonting som börjar där man själv då som 12-åring börjar jaga nya saker då. Så det finns ju alltid nya steg att ta. Ett annat steg som Kiss-fan, det är ju att man när man har kommit förbi den här första steget så börjar ju jakten på information. Det är lite svårt att förklara idag för de som inte var med då. 1984 fanns ju inget internet, alltså det fanns ju ingenting. Ville man veta något så fick man ju vänta till nästa nummer och okej. Eller hitta någon importtidning då. Men ja, för en 11-12-åring så kanske man inte riktigt var där, om jag ska vara helt ärlig, att åka in till stan och bläddra i de internationella tidningarna. Men det kanske man gjorde, gå hem till någon kompis som hade någon form av information. Alltså varje ny bild eller intervju eller pressklipp, det var ju jättespännande. Och vad som också var riktigt spännande var ju om någon hade spelat in någonting som hade med Kiss att göra. Det fanns ju en videokassett i kärra som gick runt. Och det var ju I Love It Loud-videon som någon hade. Och den fick man ju låna av någon. Och så lånade man den en dag och sen var det någon annan som skulle ha den. Det var ju magiskt när man kunde få tag i någonting där Kiss rörde sig och inte bara fanns på bild. Men nu tycker jag att det är dags att vi lyssnar på lite musik. Och för mig är ju skivan A Mask från 1980 en sommarskiva. Och ska vi börja med Naked City?
Ett annat steg som Kiss-fan, det är ju första konserten. För mig var det Animalize, Scandinavium. Mina kompisar fick inte gå. Kiss var farliga. Det var farligt att gå på konsert. Men jag fick gå. Jag fick gå själv. Och det är ett enormt steg. Det är ett jättesteg att som 12-åring gå på sin första Kiss-konsert. För mig var det inget konstigt att gå på Skandinavien själv. Jag minns att farsan körde in mig och jag gick in och satte mig på min plats på rad kanske 15 på sektion S skulle jag gissa att det var. Ganska bra biljetter. Jag hade ju varit på hur mycket hockeymatcher som helst under 70-talet och början av 80-talet. Jag spelade ju faktiskt ishockey i Frölunda. Så jag hade ju fri entré att gå på Frölunda-matcher. Så att för mig var ju Skandinavium inget nytt. Så det är väl det som är anledningen till att jag faktiskt kunde gå själv på konserten. Och att farsan inte var orolig överhuvudtaget att jag skulle gå på konserten. Men det var ju ett enormt steg som Kiss-fan. Att man faktiskt blev en del, att man blev Kiss Army-fan. Att man köpte sin turné-t-shirt, sin scarf och var på konserten och fick uppleva Kiss. Att faktiskt se dem där springa runt och uppträda. Det var otroligt coolt. Ett annat steg som Kiss-fan, det var ju när bootlegsvärlden öppnade sig för mig. Jag träffade min kompis Morgan som är 2 år yngre än mig. Hans stora systers pojkvän var ju väldigt intresserad av musik. Thing Lizzy och mycket annat. Och genom Morgan så fick jag ju reda på att det fanns en annan värld. Det fanns bootlegs, det fanns mer musik. Men jag var ju egentligen bara intresserad av Kiss. Och Morgan gillade ju Kiss också, men han gillade Iron Maiden och senare gillade han ju Metallica. Och det var ju han som redan 1985 eller 86 sa att Metallica kommer bli världens största band. Jag trodde ju absolut inte på det han sa. Men han fick ju rätt, Morgan. Tyvärr finns ju inte Morgan med oss längre. Han dog 2018 och när han begravdes så var det någon som lade Animalize-skivan på hans kista. Det var ju vackert. Men det här med bootlegs, det var ju otroligt spännande. Helt plötsligt fick man reda på att det fanns konserter man kunde lyssna på. Massor av konserter. Och det var ju kassettband och det var ju bootlegs-LP som gällde. Och bootlegs-LP gick ju att hitta när man bodde i Göteborg. Det såldes bootlegs. Jag skulle uppskatta att det fanns 6-7 butiker i Göteborgsområdet som sålde bootlegs. Det var inte något de skyltar med. Men letar man riktigt noga så kunde man hitta det. Och det var ju ändå någonting som förändrade allt. Att man tog ett nytt steg som Kiss-fan. Man nöjde sig inte bara med LP-skivorna. För Kiss handlade ju ändå mycket om musik för mig. Eller det var ju musiken. De andra delarna kom ju också med. Men det var ju Kiss och musiken som var det viktiga. Så ett nytt steg som Kiss-fan, det var ju den här jakten som jag tror ni som lyssnar på nu när jag sitter och mumlar här känner igen er. Alltså jakten på ljud, bild. För mig var det ju Dolores, det var Easy Skivbar, Crazy Records. Det var ju massa olika ställen som hade bootlegs och hemliga saker när det gällde Kiss. Och det var ju skitspännande. Små skivaffärer, alltså inte de här stora Weidle och de här superseriösa butikerna. Seriösa. Jag tycker ju att de mindre butikerna, de var ju absolut seriösa för det var ju folk som verkligen brann för sin uppgift. Men det var de små skivaffärerna som fanns i Göteborg som man lärde sig att hitta till. Man lärde sig att man tog bussen och sen åkte man lite spårvagn i Göteborg så kom man rätt. Framförallt så minns jag Easy Skivbar som låg vid Svingen i Göteborg. Det var en ägare med väldigt trötta ögon och egentligen var han väldigt ointresserad av Kiss. Men han älskade Kiss för att han kunde sälja skivor med dem och han kunde kränga bootlegs med Kiss till mig och många andra. Skivorna kostade vid den här tiden 1984, 1985, 1986 vad kostar de? 150 kronor, 125, 175.
Det var väl där det låg någonstans. Jag tror inte ens att de kom upp mot 200. Jo, det kanske de gjorde. Men det var ju ganska höga summor med tanke på att han sålde ganska mycket begagnade skivor. Och de kostade ju 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 kronor. Och för mig är det ju faktiskt ganska frustrerande idag, fortfarande när jag passerar stället där Easy skivbar låg. Skivaffären har ju inte funnits på 30 år. Jag tror det blev en pizzeria och nu är det ju en frisörsalong. Det är otroligt frustrerande att se att den här gamla klassiska skivbutiken är borta sedan länge och att det är en tråkig frisörställe. Ja, jag har ingen frisyr så jag behöver inte gå till frisören längre. Men det är en annan story. Ja, men man lärde känna personalen lite, de som jobbar på de här olika butikerna och man lärde sig spara pengar. Man lärde sig också att hitta sätt att skaffa pengar för att bekosta de här bootlegsskivorna. Och det var ju extra jobb. Man fick vara uppfinningsrik och se till att skapa intäkter. Man sålde, man bytte, man skrev listor. Jag gjorde ju det. Jag tog fram och gjorde en egen lista. Farsan som jobbade på Televerket fick kopiera upp mina listor som jag gjorde. Vi kallar oss Bootlegs Company. Jag och Morgan var ju i början ihop. Vi satt och skrev hemma hos honom. Gjorde ju en lista ihop. Han hade någon form av skrivmaskin som var, jag minns inte riktigt hur den var, men man kunde i alla fall använda den. När jag sa det till farsan så sa han, ja men jag tror att det ligger några skrivmaskiner och skräpar på Televerket. Så helt plötsligt kommer han ju hem med en sån här, ett monster. Ni tänker en skrivmaskin som väger 25 kilo. En sån fick jag och när man skulle göra en ny rad så lät det ungefär som i Kalle Anka, ni vet när han tittar på när det är Musse Pigg som käkar där. Och det lät ju verkligen när man tryckte ner tangenterna och man fick ha Tippex om man skrev fel. Men den plinkade jag ner mina första lister och det var ju verkligen ett hårt jobb och det gällde ju att inte trycka ner fel bokstav för det var ju väldigt krångligt att skriva om och några gånger så gjorde man väl det när man tyckte att det blev för uppenbara fel eller om man var i början på det här A4-pappret. För det var ju frustrerande om man var i slutet. Då vill man ju inte göra om allt. Men vilka minnen det var det här med att börja samla och göra lister och jag har ju glömt av egentligen alla namn som jag skickade då. Men det var ju ett gäng personer man fick kontakt med som också fick in nya saker och så bytte man och jag minns ju också att man stack till ljud och bild och köpte sån här 10-pack Maxell kassettband som satt ihop då 10 stycken och det var ju en investering varje gång för då visste man det är gött. Nu har jag 10 kassettband som jag kan skicka iväg till någon. Det kunde varit Mats Vassfjord, det kunde varit Niklas Olsson. Ja, det var ju massa olika personer som man skickade de här kassettbanden för att få nya inspelningar och få sin lista att växa. Och växte sin egna lista så var det ju ännu enklare att byta med andra. Så det var ju win-win varje gång man fick in nya konserter. Och genom att man bytte så kunde man också få lite ekonomi. För några gånger så sålde man ju till någon som inte hade så många och då de få kronor man fick in kunde ju räcka till lite nya kassettband och så fortsatte man på det spåret. Jag tycker det var ju fantastiskt coolt och jag tror nästan jag hade hela Europaturnén på Animalize-turnén ett tag på kassettband med blandad kvalitet. Ett annat steg som Kiss-fan var ju när man fick en dubbelkassettbandspelare. I slutet av 1984 så fick jag ju en kopia, eller jag fick låna ett band på Skandinavienkonserten från 84. Men hur sjutton skulle jag få den till mig? Hur skulle jag få den på mitt kassettband? På något vänster så lyckades vi sätta ihop 2
kassettbandspelare med någon sladd emellan och få till någon form av kopiering som gjorde att kopian blev väldigt mycket sämre än originalet. Men när den här dubbelkassettbandspelaren kom hem till mig som jag hade önskat mig, jag minns inte om jag fick den i julklapp eller i födelsedagspresent, men det var ju helt enormt. Och saken var ju den att det var ju helt nytt med de här dubbelkassettbandspelarna. Jag tror ett år innan så fanns det ju inte överhuvudtaget i Sverige att få tag i sådana här. Och jag gissar att det här är någonstans början av 1985. Det kan vara i slutet av 1984 också. Men det var ju en otrolig lyx när man helt plötsligt kunde bara kopiera ett kassettband hur enkelt som helst. Det var ju helt magiskt. Och man kunde kopiera andra saker till kompisar också. Sen något år längre fram så kom det ju ännu coolare såna här dubbelkassettbandspelare. De kunde spela in på dubbel hastighet och då kunde man ju sitta och kopiera det snabbare. För det var ju faktiskt nästan ett heltidsjobb det här att sitta och kopiera och skicka iväg olika saker. Det var ju inte det att man tjänar pengar, men det var ett sätt att få fler egna konserter och kanske få in någon pytteliten krona då som gjorde att man fick ett nytt kassettband eller en ny konsert ytterligare. Tog ju ett ytterligare steg då som Kiss-fan och Kiss-samlaren satt in en annons i Kerrang, eller rättare sagt i mars 1988.
2 månader innan jag fyller 16 så sätter jag in 2 annonser i Kerrang. Och det var ju ett helskotta att göra utlandsbetalningar på den här tiden. Man gick till posten och jag vet att farsan var med. Ja, det var hur krångligt som helst, men till slut så fick jag in annonsen. Den var med också i ett nummer där Ace Frehley var med. Jag tror det är nummer 188 av Kerrang som jag är med, och där fick jag ju en massa nya personer att byta med. Framförallt så var det ju videos på den här tiden. Så mycket av mina pengar gick till brev, frimärken, postförskott och fixa listor. Det känns ganska länge sedan ändå. Det känns som att det var ett helt annat liv, men jäklar vad kul det var. Ett annat steg som Kiss-fan var ju 1988 för min del. Jag var 16 år. Jag bestämde mig för att jag skulle se 3 konserter på Crazy Night-turnén. Och det var 3 konserter i Köpenhamn, Göteborg och Stockholm. 3 konserter på 3 dagar. Och hur skulle jag få till det då? Jo, jag hade ju bra kontakt med Niklas Olsson. Ni vet, han som kommer från Glömslöv. Han som bor på Jöns Eriksväg i Glömslöv. Han som pratar skånska. Ni vet, han som är hur lång som helst. Det var han ju även då. Jag var 16 år och han var 17 år. Vi bestämde i alla fall att jag skulle sova över hos honom i väntan på att vi skulle åka till Köpenhamn och se Kiss i Köpenhamn. Och han var snäll och lät mig sova i hans pojkrum. Och hans pojkrum, ja, det var ju ett museum. Alltså trots att han var 1 år äldre än mig bara, så låg han ju så många nivåer före mig i sitt Kiss-samlande. Han hade ju så mycket coola bootlegs. Han hade allt som jag inte hade. Och jag hade ju inte mycket, men jag hade inte lite. Men Niklas, han var ju på en helt egen nivå. Det var julafton verkligen, och jag kommer aldrig glömma det. Och det som var så häftigt med Niklas, det var ju att han hade ju byggt upp ett eget system hur han skulle få till sig skivor, kassettband, bootlegs och så. Han har ju också varit kreativ under flera år, och han låg ju verkligen minst 1 steg före mig, eller 2 steg före mig. Och Niklas Olsson, han förändrar också kanske min syn på vad ett stort Kiss-fan är och ett vanligt Kiss-fan är. Och Niklas var ju verkligen redan då, 1988, ett stort Kiss-fan. Ett annat häftigt Kiss-steg som Kiss-fan, det är ju självklart att komma nära dem. Och där var ju Niklas Olsson en hjälpande hand. Vi åkte ju självklart på konsertdagen till hotellet, för det hade han ju redan gjort. Han har ju varit med redan 1984 och jagat Kiss, alltså till och med 1983 om jag inte minns fel. Och han visste ju vilket hotell Kiss skulle bo på, eller han antog det, för det är ju där som de brukar hamna, och det låg ju bara ett stenkast från centralen i Köpenhamn. Och det var inte så många där, vi kanske var en 15 svenskar och 2-3 danskar. Och så stod man där och väntade och hoppades att Kiss skulle dyka upp. Plötsligt kommer Gene Simmons och jag har Donington bootlegs-videon med mig. Gene Simmons blir ju hur imponerad som helst när jag sträcker fram den. Han undrar hur mycket jag har betalt. Jag tror jag betalat 300 kronor. Han undrar om konserten var bra inspelad. Och han blev så impad att han, innan han skulle skriva sin autograf på, gick bort till Paul Stanley och visade det här. Någonstans så var han nog också lite så här häpen. Oj, vad snabbt det går. De här bootlegs-snubbarna, de jobbar snabbt, för att Kiss hade ju varit i Donington 3 veckor innan Kiss började sin Europaturné, efter de hade gjort de här Monster of Rock-spelningarna. Och jag hade faktiskt redan då tänkt lite utanför boxen. Vad ska jag ha signerat? Jag tror att de kommer bli imponerade om jag kommer med en videokassett. Och det blev de verkligen. Jag tror ju att 3 av 4 medlemmar signerade
den här bootlegs-videon som jag hade. Jag tror att Eric Carr, Paul Stanley och Gene Simmons signerar. Jag fick ju faktiskt hjälp av Gene Simmons att Paul Stanley signerar den. Och sen så fick jag Eric Carr. Jag tror jag faktiskt struntade i Bruce Kulick utanför hotellet. För det var ju också ganska kaotiskt här att Kiss-medlemmarna dyker upp. Och det är ju lite, man får gärna välja lite, man får gå på någon och så hoppas på det bästa. Och jag minns ju att Gene Simmons tog ju sig tid, Eric Carr tog sig tid. Men på Stanley, han var ju ganska snabbt på väg därifrån. Jag minns inte om han var på väg med bil eller om de kom med bil. Men på Stanley gjorde sina grejer och jag fick ju några saker signerade har jag för mig. Men det var ju Eric Carr och framförallt Gene Simmons som var sugna på att skriva lite och stå och köta med oss Kiss-fans där. Det var ju otroligt coolt att som 16-åring stå där öga med Gene Simmons och Paul Stanley och Eric Carr och Bruce Kulick såklart. Jag tror vi var ganska många som faktiskt dissade lite Bruce här i jakten på att få signeringar av framförallt Paul och Gene då. Det var ju ganska klurigt att få bilder tillsammams med dem. Jag menar, idag med mobiltelefoner och så är det så himla enkelt. Men på den tiden så hade man med sig pocketkameror och så skulle man dra upp i värsta fall och knäppa och så skulle man få någon annan tonåring att ta en bra bild när de själva vill ha en egen bild eller vill ha en autograf hellre. Varför ska de hjälpa någon person som de inte känner? Någonstans så är man ju nästan konkurrenter där i jakten på en autograf eller vad det nu är, eller uppmärksamhet. Men det blev väl någon bild här och där på medlemmarna. Jag fick ingen med Paul Stanley, men jag fick ju någon lite med Gene Simmons vill jag minnas. Men vilket minne. Vilket steg man tar som Kiss-fan. Och det var ju första konserten av 3 som man skulle på. Och 3 timmar senare så visste man att Kiss skulle uppträda i Köpenhamn. Och någonstans där är ju faktiskt ett stort steg som Kiss-fan när man bestämmer sig för att man ska åka att se Kiss. Jag menar, jag har ju lyxen att Kiss kommer till Göteborg, men ändå väljer jag att jag vill se dem fler gånger. Att jag vill få ut mer av en turné. Och det är ju ett steg som jag som Kiss-fan då redan har tagit. Och ett par år senare, 1992, då väljer jag att åka första gången till England för att se Kiss på Revenge-turnén. Och senare så har det blivit USA och det har blivit Kiss Cruise och det har blivit massa olika saker man har gjort. Man har hyrt bil och man har faktiskt upplevt den här grejen att åka i USA, ha en hyrbil, trycka in på GPSen och så åker man till en ny stad. Och så ser man konserten och sen så åker man till sitt boende och sen så är det en ny konsert dagen efter och så sätter man in GPSen på nästa stad och så kommer man dit. Otroligt coolt. Och jag har ju även gjort det i England och bara det att åka på vänstertrafik och hantera det, det är en nivå i sig då. Jag vill ju ha mer Kiss-musik. Tomorrow från skivan från 1980. Här kommer den.
Sommarprat handlar ju om att ta nästa steg som Kiss-fan. Alltså, oj vad många olika steg man tar som Kiss-fan. Ett steg var ju när jag åkte på min första Kiss-cruise 2011. Då öppnades en helt ny värld. Man lärde känna fans från hela världen helt plötsligt. Facebook hade ju kommit igång och det började bildas olika grupper runt om i världen. Men Kiss Cruise gjorde ju att helt plötsligt så kunde ju 30 nationer Kiss-fans träffas på en båt och umgås. Det skapade något nytt här, det måste jag säga. Och det byggdes ju nya relationer på ett helt nytt sätt. Och jag fick ju nya relationer. Jag lärde känna folk som jobbade med bandet. Vilket steg är inte det som Kiss-fan? Helt enormt. På första Kiss-cruisen så satt jag ju med Keith 3-4 timmar en av nätterna och där han pratade och berättade om hur han höll på att inleda samarbete med Kiss ungefär samtidigt som återföreningsturnén skulle dra igång. Han skulle sälja telefonkort åt Kiss och han drog ju sådana otroliga stories runt den här perioden och när helt plötsligt Ace och Peter började komma in i Kiss-världen och ja, galet coolt. Det känns som att jag hoppar väldigt mycket här mellan olika steg man kan ta som Kiss-fans. För en stund sedan så pratade jag om tidningen Okej, att det var ett steg som Kiss-fan. Man ville ha mer information, man blev prenumerant på tidningen Okej, man började konsumera alla möjliga tidningar för att få information. Man klippte ut de här tidningsartiklarna och satte dem i pärmar, började samla tidningsurklipp från hela världen. Från tidningen Okej, men tidningar från USA, you name it. Man fortsatte att samla bootlegsvinyler, man samlade singlar, man samlade vanliga vinylskivor, man samlade bootlegs, man samlade bootlegsvideo, man gjorde lister till höger och vänster, man började köpa när återföreningsturnén kom igång. Så sålde ju Nico otroligt mycket coola grejer och det var andra som sålde saker. Man tog ju nya steg hela tiden. Att bli medlem i Strike, den internationella tidningen, det var ju också ett steg. Den var ju otroligt viktig för informationsdelen som Kiss-fans från 1988 och fram till ungefär 10 år framåt i tiden så var det ju Strike som gav oss mycket information. Tidningen Okej med tiden blev ju inte riktigt samma informationskälla. Men tidningen Okej var ju otroligt viktig för mig 1984, 1985, 1986 skulle jag väl säga. Och jag minns ju fortfarande hur tungt det var när man öppnade tidningen Okej 1985-86 där när de konstaterar att det inte blir någon Asylum-turnén i Sverige. Det blir ingen Europa-turné. Och sen var det jobbigt att det tog sån tid att de skulle komma på Crazy Night-turnén. Inte nog med att Crazy Night-skivan dröjde kanske 1 år mer än vad den borde. Den skulle kommit 1 år tidigare och då kanske det hade blivit en ännu större hit. Men det var ju tufft att vänta, eller det var jobbigt att vänta på den här tiden på nästa Kiss-grej. Ni som har lyssnat på mig i Destroyer Alive-podden, ni vet ju att jag har varit med om väldigt mycket i Kiss-världen genom åren och ett av de absolut häftigaste ögonblicken det är ju den gången när jag får mitt första AAA-pass. Ni vet ett sånt där pass som man bara har sett på tv som ger en tillgång till sina favoritartister när de är på turné. Och helt plötsligt hade jag ett sånt runt min nacke. Det var enormt härligt när jag fick det första gången. Det var i Tyskland och det var i Danny, Kiss livvakt som gick bort häromåret som gav mig det. Det var i Tyskland, jag minns inte riktigt vilken stad det var, men det var ju helt magisk känsla.
Och det förändrade ju allt. Det förändrade hela min spelplan. Hur jag hade möjlighet att följa Kiss efter det. Man hade ju möjlighet att komma in lite bakom kulisserna. Man kunde ju till och med komma backstage. Efter några år så kunde man komma in på soundcheck, meet and greet. Det gav ju en ännu större mening att följa en turné. Att snabbt boka upp olika datum när en ny turné släpptes. För helt plötsligt på 2010-talet så skulle ju Kiss turnera varje år i Europa. Alltså under hela 80-talet och 90-talet så ja, kändes det som att de aldrig kom till Sverige. Men helt plötsligt på 2010-talet, ja, då var det enda de ville, det var att komma till Europa varje sommar. Det är väl klart att det var lite, ja, det är en utmaning när man har familj, fru och barn, små barn och familjen också har semesterplaner. Och så ska man få in sitt kissintresse i det här. Ja, det har varit riktigt tufft och ganska jobbigt stundom. Kan ju uppfattas som väldigt egoistiskt att man väljer att åka på egna saker också när man har familj. Men för mig har det ju varit ett måste tror jag för att någonstans så betyder det här så mycket för mig. Det ger mig väldigt mycket att vara nära Kiss, att uppleva saker och träffa andra som gillar Kiss på samma sätt som mig och kunna hänga med dem och snacka med dem om liknande upplevelser som man har. Men det är otroligt mycket regler man ska lära sig när man blir en sån här person med ett AAA-pass. Det gäller ju att förstå alla spelregler som finns. Och den här regelboken den finns ju inte att köpa någonstans utan det är en regelbok man behöver lära sig genom att fråga, genom att trampa på en linje och se vad som händer och vara lyhörd. Så. För det handlar mycket om relationer, förtroende och respekt. Vi som fans ska ha respekt mot de som jobbar med bandet och vi ska ha respekt mot bandet och vi ska också visa någon form av tacksamhet att vi får vara en del av cirkusen backstage. Och det gäller att förstå hur den här världen fungerar. Och en del klarar av det strålande. Men det är också flera stycken som inte förstår spelreglerna. Som inte fattar att det finns en regelbok. För det är ingen som förklarar att det finns en regelbok men det finns massa olika förhållningssätt och saker man ska tänka på. Man kan inte bara roffa och ta åt sig utan man ska visa respekt. Och sen ska man också någonstans i det hela gå från en fanboy till en mer avslappnad fan. En fan som inte bara springer och jagar utan det är ömsesidig respekt på något sätt. Och visar man det så brukar det bli riktigt bra. Ett annat steg som Kiss-fan det är ju att få intervjua en Kiss-medlem. Och jag har ju faktiskt fått intervjua flera Kiss-medlemmar. Plötsligt sitter man i telefon med Jess Simmons. Plötsligt berättar han att End of the Road-turnén ska pågå i 3 år. Han berättar för mig, för han vet att jag är från Sverige, att han gillar ABBA, att han gillar svensk musik. Och då frågar han, skulle du vilja spela in musik med ABBA? Och han säger ja, jag skulle vilja spela in musik med Benny Andersson. Det blir en världsnyhet. Hur coolt är inte det som Kiss-fan att man är med att förmedla Kiss budskap ut i världen? Min intervju som hamnade i Expressen, den tog hela världen del av. Dels att Kiss världsturné som alla trodde skulle vara 2 år. Gene Simmons berättar att den ska vara 3 år. Och att han har en kärlek till ABBA och skulle vilja skriva musik med ABBA.
Det var väl i och för sig bara något han sa i förbifarten för att få lite uppmärksamhet, men uppmärksamhet det fick han. Och sen så har vi Peter Criss i samband med att han äntligen kom ut med sin bok. Då var han tillgänglig för intervjuer. Alex Bergdahl fick en intervju och jag fick en intervju med Peter Criss. Jag pratade 2 gånger eller 3 gånger med Gigi, Peter Criss fru, innan vi skulle göra intervju. Och helt plötsligt så satt jag med Peter Criss i 55-60 minuter. Och hade inte mina frågor tagit slut så hade vi säkert kunnat prata en stund till. Peter Criss var inte intresserad av att lägga på luren. Han var så trevlig. Det var så häftigt. Han ville försäkra sig om att jag inte spelade in ljudupptagningen, och tyvärr så har jag faktiskt inte ljudupptagningen bevarad, men det var ju ganska skumt när han sa när intervjun var slut att nästa gång när vi råkas så ville han träffa mig, skaka hand och att vi skulle fika ihop. Det var ju någonting han bara sa såklart, men och jag har ju också pratat med Paul Stanley såklart också. Men alla de här grejerna var ju helt omöjligt att föreställa sig 1984 att jag skulle vara med om det. Ett annat steg som Kiss-fan, det var ju 2014 när Niklas Olsson säger: Magnus, du borde starta Kiss-podd. Och då blev det Destroyer Live. Och det är ju ännu ett steg. Man blir lite mer offentlig. Helt plötsligt så sticker man ut. Man säger saker, ibland genomtänkta saker och ibland säger man saker utan att ha tänkt efter. Man bjuder på sig själv. Samtidigt så finns det ju folk som kanske stör sig på en, vad man säger eller vad man tycker eller vad man gör. Men jag har i alla fall jag kan i alla fall nu säga att det är ganska kul att man har varit med och bidragit till intresset för Kiss i Sverige och Kiss-intresset. Och det känns väl också kanske, eller hur ska jag förklara, jag pratade innan det här med att man har fått tillgång till AA-pass och samtidigt så kanske man har förtjänat det lite genom att man faktiskt jobbar hårt för att sprida budskapet om Kiss vidare. Det har ju inte varit en förutsättning för att jag gör de här grejerna, utan det är väl någonting jag har reflekterat i efterhand. Att jag har ingenting att be om ursäkt för jag jobbar hårt i den här Kiss Army-världen och försöker dela med mig så mycket som möjligt av vad jag upplever. Är jag på en konsert i Tjotahejti så försöker jag filma, lägga upp på min YouTube-kanal. Jag försöker förmedla mina känslor och mina intryck i Destroyer-tidningen eller i Destroyer Live eller vad det nu kan vara. Om det är på Facebook. Och jag försöker vara öppen och ärlig med så mycket som möjligt. Det är klart att här och där så får jag ju lite inside information som jag inte kan sprida vidare. Det är inte så att det är jättemycket, men ibland kan det handla om timing, att vissa saker inte kan komma ut vid ett viss tidpunkt, utan ja, att det kanske kommer den informationen lite senare då.
när ni lyssnar på det här så är det 2026 och jag har varit Kiss-fan i 42 år. Det är ju svindlande lång tid och det betyder ju att man är ju inte purung längre själv. Och jag har pratat om olika steg man kan ta som Kiss-fan och jag tror ju att ni kände igen er på en del av mina egna steg som jag har tagit som Kiss-fan genom åren. Man samlar på olika saker, man kan samla en viss inriktning, man kan samla på plekter, man kan samla på vinylskivor, man kan samla på bootlegs, man kan samla på singlar, man kan samla på japanpressar, man kan samla på bilder med sig själv med Kiss. Att för första gången få en bild med alla medlemmar där man själv står, det var ju helt magiskt. Och magiskt var ju att lämna in en sån bild på förstoring och sätta upp en ram med en 30 x 40 cm stor bild med sig själv tillsammans med Kiss. Ja, det är ju helt jäkla magiskt. Och nu massa år senare så har jag fått uppleva det väldigt många gånger. Och jag har ju också fått ta med mig mina barn och träffa Kiss. Det har ju varit jättekonstigt och jättekult. Och handen på hjärtat så har jag aldrig tvingat mina barn till att bli Kiss-fan. Och de är inga stora Kiss-fan överhuvudtaget. De är ganska ointresserade av Kiss. Förhoppningsvis så kommer en tid när de kommer förstå Kiss lite bättre och då tror jag att de kommer bli väldigt glada över att de har bilder tillsammans med bandet. Har ju också tagit steget att åka med hela familjen på en Kiss Cruise och det är ju också ett steg i den här Kiss-världen som man tar som fan. Det var ju väldigt dyrt och det var ju väldigt roligt, men jag har ju lindat in det kring att det var ju min 50-årsresa och det var ju ett otroligt häftigt minne för både mig och hela familjen att vara på den här kryssningen 2022 tillsammans med Kiss och alla andra galningar. Ja, jag försöker ju dela med mig här lite om mina tankar och de här olika stegen man tar som Kiss-fan. Ett märkligt och lite svårt steg tog jag ju faktiskt förra året. Det var väl en nivå till på den här galenskapen kring Kiss. Alltså helt plötsligt i Las Vegas så står en Kiss-medlem och bläddrar på min mobil och kollar på bilder som jag har tagit på konsert från dagen innan och lite andra bilder. Och tittar på dem. Tommy Thayer, han bläddrar på min telefon. Han pekar på några bilder som han vill ha. Och jag säger absolut, visst får du dem av mig. Och då vill han ju då att jag ska skicka över de bilderna till honom. Och jag vet inte hur man gör det, jag är inte sån teknisk geni. Men då visar han mig och sätter på så att man bara kan med blåtand då skicka över bilderna. Sen helt plötsligt står både Paul Stanley och Gene Simmons i närheten av mig och jag får visa bilder till dem på bilder jag har tagit på dem. Alltså det är ju otroligt jag vet inte vad jag ska säga. Naturligt var det ju absolut inte, men det är väl på något sätt någon form av cirkel som sluts på något sätt här. Att Kiss-medlemmarna tittar på bilder som jag har tagit. Att man har fått möjlighet att röra sig i en miljö lite backstage där de är helt bekväma med att jag är där och att jag uppträder på ett sätt som gör dem bekväma att jag får vara där, att jag visar dem sån respekt att det blir bra. Så vad vill jag säga med det här egentligen? Nej, men att det finns hela tiden nya saker att uppleva som Kiss-fans, oavsett på vilken nivå du befinner dig i.
Och jag har ju tagit många, många häftiga steg från 1984 fram till 2026. Men det har också kostat mycket. Det har kostat blod, svett och tårar. Det har kostat pengar. Det har kostat många arga blickar från min fru. Jag hoppas att det, eller har det varit värt det? Absolut, självklart. Eller ja, det måste jag ju säga att det har varit. Ja, men någonstans så känner jag att man ska göra saker man tycker är kul. Och jag tycker ju att det är jäkla kul med de här Kiss-sakerna. Jag har ju nya saker att se fram emot under hösten. Jag har ju sett Kiss 99 gånger. Det är väl klart att jag måste se dem minst en gång till. Det är ju självklart. Vad betyder Kiss för mig idag? Nej, men alltså det är en trygghet, det är någonting som alltid har funnits med. Och det är någonting, ett roligt intresse. Och ingen idoldyrkan överhuvudtaget kring de här medlemmarna längre. Jag tror inte att de kan ge mig råd i livet vad jag ska göra med mitt liv eller sådana saker. Men det är jättekul att se dem uppträda. Det är kul att lyssna på intervjuer. I alla fall i början av vissa intervjuer. Och det är kul att följa Kiss för det händer alltid någonting. Och det tycker jag är kul. Så jag tänker väl att jag aldrig ska sluta med det här jag håller på med på något sätt. Okej, om jag ska knyta ihop den här säcken då. Den stora frågan är, har jag lagt ner för mycket tid på Kiss? Har jag lagt ner för mycket pengar? Har det varit osunt? Nej, jag tror faktiskt inte det. Även om det har varit några gånger det har varit där jag kanske gått över gränsen. Jag åkte hem från en Kroatien-semester med familjen för att se de 2 konserterna i Dalhalla. Det är ju galet, men jag är nöjd idag att jag gjorde det och det funkar faktiskt bra. Jag har planerat massa olika Kiss-turnéer nu på 2010-talet och 2020-talet med Kiss. För att det har varit så roligt att följa bandet. Det har varit så roligt när man har det här AA-passet, att komma nära bandet, få uppleva och få den här gemenskapen med folk som jobbar kring bandet och andra likasinnade som är i den gruppen av fans. Och på något sätt har man velat vara kvar där för att det har varit en häftig plats att vara på. Så någonstans så ser jag en vänskap, jag ser resor, jag ser upplevelser. Ja. Och det är kul att vara engagerad i sitt intresse och det tycker jag är viktigt. Eller rättare sagt, det är ju sån jag fungerar. Det är allt eller inget. Jag har väldigt svårt att inte engagera mig om det är någonting jag är intresserad av. Det blir ju alltid all in på alla de sakerna. Därför kanske jag är lite enkelspårig, att jag håller mig till 2, 3, 4 olika spår och så kör jag på dem. Men jag trivs med det här. Men det finns ju alltid nya steg att ta. Och det behöver ju inte vara att få ytterligare ett AA-pass eller en intervju med Gene Simmons. Eller att köpa en vinylskiva. Eller att våga gå på sin första konsert. Eller starta en podd. Eller ta med en barn på en Kiss-konsert. För den här resan med Kiss, den tar ju aldrig slut. Den kommer aldrig ta slut för mig. Man fortsätter bara ta nästa steg. Och det trivs jag med. Tack för att ni har lyssnat på mitt mummel här. Och ha en underbar, härlig Kiss-sommar här allihopa. Så hör ni mig även i Destroyer Live. Ha det gött. Hej. Dragging your heart around out of lost and found. I love you.
I hope you've enjoyed this because it's been a thrill for us. It really has. We enjoyed this. If we were funny or not funny, we tried our best.